Mannen lå Simon Pira Poulsen, lå Gokta låg Gokta Jagge. Om man regade han, jag är en tosan av sig och kvartig av sig lokalt sen. Man lov är djupt och svunnart. Och då är låten. Må folk gillar djupt och svunnas. Då en dansa är djupt och svunnen. Då går det gå moskis i varsas. Välja folk gillar ej sveriga bergis. Måde jag i dessa ordet. Jokom och Govlos, jag är gode grejen och Govlos. Måndla och samigil och uppen mana båda röjes. Jag samigil är limo vårstars gila mig uppi och gila mo ette gila. Jag måndla och uppen samigil och skovlon, mana skovlon. Ollis både skovlon, Jörga skovlon. Vosterskilen. Det dalle, det verske av journalisten. Vidnudagen NRK, NRK Sappen. Det kjala av både sitt julesam, serielak og julesam i gila i kulturbildet. Jeg verske kjedd i galka av samegil og nannit. Ja, vi så ditt. Månale mana. Månale loggen en gjelje mano våres. Ja, sånn en eit så. Gjelle de du har sagt med måndag sagt med, idnil sagt med, mana idnil sagt med. Ja, mana i det mån samaste av sikten. Eller jokke sier det mana i samaste. Den dieten går all och långt för man är man är mat är man av dost och bott i arken är sån man är gatchat man är nila man är samigil och uppe så den dieten alltså man är det är aynas uppe att man är samigil och man det då man då Om man dida mana, om mana där sist där. Om man dida om mana skedde där sitt lego på våra stolar. Ja. Ja. Inne. Kaffe pratar nu.